Där nere var han in som täcker och ja, då är det bortre krysset ledigt. Och sen så är Rashidi sugen på att göra detsamma. Prickar rätt, stolpe in. Jag vet inte om han är mina, inte på den där, va? Kanske han är. Ja, hur som helst väldigt, väldigt fint gjort av